I nästa försök ska vi testa det här med vattnets ytspänning. Och ytspänning är en hinna som bildas när vatten kommer i kontakt med luft. Och ni ser en kristallationsskål här framför som jag har fyllt till bredden upp med vatten. Och sen har det nästan, man kan se att det är en hinna här på. Där ska jag lägga ett gem av metall. För att se om ytspänningen orkar hålla upp i det här gemet. Och det kan vara lite pilligt att lyckas med det här. Vi håller tummarna. Ja. Okej, syns inte så bra där, men när jag flyttar kameran så ser vi nu att, och den zoomar in på det också, att gemet flyter på och ni ser nästan att vattnet buktar in runt där. Nu ska jag hämta lite diskmedel och droppa i och så får vi se vad som händer. Jag är tillbaka till gemet. Här kommer diskmedlet. Det sjunker direkt till botten. Hejsan, jag tänkte att vi ska undersöka det här med ytspänning mellan två olika vätskor. Vatten och bensin. Och vatten är ju polärt lösningsmedel, så mellan vattenmolekylerna finns det vätebindningar, vilket gör i teorin att vatten har en väldigt hög ytspänning och då bildas stora droppar. Bensin har inte polära molekyler, så då borde bensindropparna bli mindre och det borde inte bli en lika stor vattendroppe på myntet med bensin. Så vi kollar hur många droppar vatten. Vi börjar med vatten på det här myntet. Man kan också titta på droppstorlekarna och jämföra sen med bensinen. Men nu är det vatten. Så kommer droppa på och räkna här. Och så ser vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ser att det är en ganska stor droppe vatten här. 18, 19, 20, 21, 22. 22 innan ytspänningen brast och vattnet rann ut. Nu byter jag vätska till bensin som vi har här. Ser likadant ut men luktar annorlunda och jag kommer droppa bensinen på det andra myntet då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, där rann det ut. Så det verkar som om vattnet i det här försöket hade bättre ytspänning och fick mer vattendroppar på mitt mynt än med bensin. Så vad är den kemiska förklaringen till att vattendroppar blir större än bensindroppar? Att vatten har ytspänning och att ytspänningen går att förstöra med diskmedel. Framför er så ser ni en bild på vattenmolekyler. Och vatten är en kemisk förening av två stycken väte och en syre. Syreatomen är mycket större än väteatomen. Syret innehåller 8 stycken protoner och den har 8 elektroner totalt, 6 stycken längst ut och den vill ha 2 till. Så den drar till sig elektronerna som rör sig runt atomkärnan så här. Den drar till sig dem så den får mer elektroner här och då blir, försvann min penna, den här sidan negativ. Eftersom
elektronerna dras från vätet mot syret, så kvarstår vätets positiva atomkärna. Och här också. Och den här sidan blir då positiv, som ni ser här. Man har fått en polär molekyl eller en dipol. Och mellan varje vattenmolekyl så bildas det då en elektrisk dragningskraft här. Den som är, ni ser här, ni ser den här, ni ser den här och här. Och de kallas för vätebindningar. Vätebindningar. Och det är mellan vattenmolekylerna. Inuti vattenmolekylen så har vi elektronpåbindning. Den är stark och den håller ihop vattenmolekylen. Och det är inget vi kan göra någonting åt, varken med diskmedel eller genom att koka vattnet. Det är den som ser till att vatten fortfarande är vatten. Men vätebindningarna är det som håller ihop molekylerna. Och när vi värmer så brister de här när det går över till ånga. De vattenmolekylerna svävar iväg. De brister också om jag tillför tensider. Tensider är ämnen som finns i diskmedel. Förstör vätebindningarna. Och därför sjunker gemet när jag tillför diskmedel. Okej, hur ser det ut då? Skillnaden mellan vatten och bensin. Här har jag då vatten överst här. Och på andra sidan har jag bensin. Heptan, det kan vara en blandning av heptan och oktan, men typ, det är kolväten. Den här är polär. Bensin är inte polär. För den är symmetrisk, den här molekylen, så det är inte så att det finns kolatomen. Det är lika långt från varje väteatom till kolatomen. Så elektronerna rör sig liksom symmetriskt runt den här molekylen. På den här sidan har vi ju mer väte på den här sidan. Och syret är ju liksom lite själv här uppe och den drar till sig elektronerna. Därför är den polär. Det finns bindningar såklart även mellan bensinmolekyler här. Och det uppstår också svaga elektriska krafter här. Det kan bli tillfälliga dipoler och de kallas för van der Waals-bindning. Jag brukar förkorta dem VW-bindning. Och de är jättesvaga, de här bindningarna. Den är svag. Den är svagare än vattnets vätebindningar. Och det gör att vattnet har högre kokpunkt. Vattnet får stora droppar som ni ser här på grund av ytspänning. Jag får plats med mer vatten, kan droppa mer här innan den här stora vattendroppen brister. Bensin kan byta färg här. Ni ser att bensinen har en, det blir mindre droppar när jag droppar. Och det blir inte fullt lika stora droppar på myntet. Den brister snabbare. Och det beror då på att de här bindningarna som är här mellan är svaga.